Hej allihopa, nu är Dogge tillbaka med en ny video och i den här videon så tänkte jag göra en video om jag ska vänta på ett samtal för andra gången nu. Yes, ja för jag ska snart åka ut till Blödinge och då ska någon ringa till mig och vi ska åka ut då till Blödinge. Yes, ja det blir vänta på samtal för andra gången, att del två blir då. Det kanske ni vill kommentera om när vi ser så här. Jag bestämmer själv att jag vill göra det. Ja, snart ska den personen ringa. Ja, så då börjar jag lägga av så hörs vi nästa. Istället för en gång morgonvideo så blir jag vänta på ett samtal. Den här kommer först på morgonen och den här. Fast jag gör den nästan på eftermiddagen nu. Ja, det är mycket för att klockan 12. För mig då. Ja, då får jag säga gilla, kommentera, prenumerera, sprinkla och göra som ni sedan i andra serier. Jag ska fortsätta vänta på samtalet så hörs vi nästa. Hej då!